Tjena Simon, Simon här och välkomna till del 1 på min nya serie jag kommer att köra som heter MCPP. MCPP-HG. Jag har redan haft två stycken härliga skills här. Vi ska se vilket den. Den gamla. Lite kräm och så har vi. Och en massa pips. Okej. Det är fett av. Bra. Pips. Okej, jag har haft tre stycken skits. Eller döda. Men nu, egentligen, har jag börjat med det här. Ja, MCPP. Jag ska köra mitt MCPP, jag sagt. Och nu gör jag det. Oj. Okej, det var nära. Det var lite nära. Okej, jag minar den här minen. Okej, här har vi. Men nu kommer jag i alla fall börja köra mycket MCPP. Och jag kör mitt litet lamburjök. Ja, då får man i alla fall den där. Den börjar till 1. Om man tar sig typ en träbit så får man alla. Så det är väldigt bra. Det är ganska bra i början. För jag brukar alltid spawn till sitta en djungel. Eller en mushroom biome. Och då är det väldigt bra. Då tar det väldigt snabbt att ja, om ni inte. Cool. Det är ganska många kvar. Och vänta lite här. Där tills jag hade nästa program. Jag har i alla fall gjort järnsvärd och håller på att grilla massa nu. Så jag kommer i alla fall få ja, till full lite mer. Gärna vill jag komma in och glömde inte pausa. Oops. Jag kommer inte att pausa medan jag gör Iron Armor. Men det hände ett problem där bara så. Så jag var tvungen att. Det där var väldigt läskigt. Det kom, jag pausade videon där. Och då kom en gubbe. Poseidon var det tror jag. Poseidon, för han fick styrka i vattnet. Men han kom ner och jag slog mig, men han hade bara järnhjälm och stensvärd, så han hade ingen chans på mig. Jag tror han. Nu ska vi bara gå. Det såg faktiskt ut som först att det var ett team. Men det var inte. Det var ju bra. Och sen när jag kör MCPP, då kommer jag också klart honom i Skype. Men den här gången hade jag inte det. Jag bara var liksom en slump att jag började köra för. Tänkte jag inte att gör det, men det är så. Den där vi gör. Den där vi gör. Okej, bra. Upp där den. Ah, kom upp till. Den var också när jag gick in. Oh, jag tar ner den. Jag ser inte ens att jag har en halv, men det blir det. Så nu går det. Nu får vi se. Åh, det var ganska bra. Okej.
husker jeg nå. Det er den. Nå, å, han har ikke alt spillet i munnen. Der tar jeg ut den. Men det er smart som fikk. Jævlar. Jævlar, han tar på meg. Men det er god mat. Uten mat. Bort. Ok, her er det bra. Kom. Men jeg tror Kai er faktisk ikke. Feast! Jeg vet ikke om jeg skal gå dit. Veldig, veldig, veldig bra å gå til Feast. Men jeg kan nok gå dit, men liksom speie lite. Men jeg var faktisk litt redd for det. Vent litt. Ok, nå bare... -10 = 20. Okej. Jag kommer nog smyga lite bak för det är så bra som kommer dit. De har verkligen choklad, marshmallows. De har allting liksom. Marshmallows full island. Det här finns det. Nej, -10. Det är många mobs. Och jag kommer i alla fall lägga upp videoklippen om antingen till Feast eller om jag kommer till topp 10. Jag tror att jag kommer till topp 10 typ. Det blir bra. Nu måste jag göra så att jag börjar räcka. Jag kunde bara ta lite. Aj. Ups. Jag tror att jag tar en dag. Här var jag i början. Det var hit jag gick. Tre minuter. 10:70. Nej, ett trippelteam. Du är första teamet. Och här är fis, här är fis. Jag springer iväg. Jag låter någon annan komma. Lämna mig i fred. Vänta lite här. Okej, 13 kvar. Jag får 14. Där är fis. 2 minuter. Sen är det som går bort. Men jag kommer nog ändå smyga mig fram dit och försöka ta någon kanske lite dia grej och kanske styrka på sig och omedelbar skada och ge folk. Har de mushrooms? Jag vill lägga upp det här videoklippet, men jag tror jag kommer göra det ändå. Stämmer. Ja, nu är det med. 12 kvar, 2 till att lägga upp. Det är en asbra kit. Så jag kan besöka och typ... någonting. Men det var ju en Endermage. Och någonting där. Här är farmer, eller nej, skjuter jag tror jag här. Och där kommer en gubbe. 11 kvar. 10 kvar, okej, den här kommer upp. Alltså jag skakar ändå jag. 45 sekunder. Kan hon kolla i kistan och då smyger jag fram här. Alltså undrar om de har en maximumsljup. Mm.
Ok. Nu. Oh shit, nu kommer en till. Nu kommer en till. Oh shit. Och nu får liksom han, lille killen, allting. Nej, det var taskigt. Inte. Kill you. Not. Inte. Instant health, slowness. Nu okej, nu går jag och syr och tar lite mer. Yes. Okej, det här kan inte jag göra något mer. Bitch. Ja. Det slår mig. Fick jag ändå lägga i såna. Det här hatar jag. Det är roligt men väldigt jobbigt. Nej. Kanske jag den. Shit. Alltså jag har inte sett någon på min marsinskjut. Jag kan bara inte. Kommer jag ta. Okej, det var marsinskjut. Ta. Strength. Oh my god. Nej. Shit. Nu kommer de. De här var riktigt jobbiga alltså. Nu kommer jag en strength potion vill jag ha. Nej, en shot med svärd. Men det kan nog vara lite farligt. Aha. Shit. Inte dom. Fightas. Går du också då? Gumma sträng. Nu kommer min smäll. Nu går jag in och fighter. Jag lade de här dumma fejskarna. Nej, inte här nere. Hej då. Oj, ursäkta. I need. Här, det kan jag ha. Där. Shit, jag hörde någon. Japp. Lycka till. Let's go in, okej. Okay. Oh. Låt mig känna. Shit, oh, det där var det inte. Kill dem. Nu jag dödar jag det. Det blev väldigt högt. En. Shot, yes. Bra. Jag vill ta av den här blocken. Hinner jag en shot då? Hinner jag. Det gör ont. En. Det är ett tid på det. Jag tror att jag tar det.
Nej. Okej, jag kör. Kanske är det. Döda. Usch, de har bränns alltså. Jag kan inte bränns, men de har hoppiga. Okej. Ja, jag vet inte riktigt vilken plats jag kom på, men det gick ändå ganska bra. Ja, min första MCP-match, det var svettigt. Gud vad jag skakade alltså. Men, ja. Om ni gillar, glöm inte att gilla då. Gilla videon. Om ni gillar rätt videon. Om ni tycker jag ska lägga upp mer sådana här. Så vi syns nästa gång, kör.